32,45. Bestäm y' och y'. Så har vi y är lika med x upphöjt till 2. Så y', det här är a. Förlåt. y' är lika med 2x. y' är 2. Så. B. Så har vi y är lika med 5x upphöjt till 3. y' är 15. Alltså 5 gånger 3 är 15x upphöjt till. Jag kanske kan göra det ändå lite. Så har vi 5 multiplicerat med 3. Multiplicerat med x upphöjt till 3 minus 1. Så har vi 15x upphöjt till 2. Y' är 15 multiplicerat med 2. X upphöjt till 2 minus 1. Så har vi 30. X upphöjt till 1 då. Det är bara 30x.